risk of a holy ticket. Woohoo! Did that it, Travers? Travers, rather. Travers! Nothing. Oh, police and government. Wah, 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 wah. Oh, yeah, yeah. Hey, though. ESM videos. Alltså, jag ska göra så här korta videos nu för tiden på GTA. Alltså, den första, det var ju I Believe I Can Fly. Ni såg ju den. Och ja, det, alltså, det ska typ vara så här kort och så här roligt, typ. Hejdå!